Tusen tack. Du lämnade ordet till Matilda Pihl. Hej! Jag är kommunikationschef på WaterAid som har sin monter på andra sidan väggen här. Gå jättegärna dit efteråt och fråga vad vi jobbar med. Varmt välkomna till Globala torget och bokmässan. Särskilt ni som är lite yngre i publiken. Det känns jätteroligt att få prata till just er om menshälsa i biståndet. Och menscykeln är ju en naturlig kroppsfunktion som ni alla vet, men också kopplat till väldigt komplexa sociala strukturer som rör utbildning. Kan ni tänka er att gå till en skola utan toaletter till exempel, där man kan byta tamponger och tvätta händerna? Arbetsliv, ekonomi och jämställdhet såklart. Så därför så ordnar vi det här seminariet om vad Sverige kan göra med inom biståndet vad det gäller menshälsa. Och i panelen så har jag Jan Pettersson, kanslichef på EBA, expertrådet för biståndsanalys. Julia Schalk som kommer från samma organisation som mig, policychef på WaterAid. Och Wendy Anderson från The Case for Her som investerar i områden som rör kvinnors hälsa. Ni får gärna utveckla sen vad ni jobbar med när ni får ordet. Men jag tänkte så här, att menshälsa kan ju upplevas som ett lite komplicerat ord. Wendy, vill du börja med att berätta vad det är? För oss är menshälsa faktiskt har blivit utvecklad som en grej. Så nu har vi en riktig definition som vi hade inte tidigare. Men menshälsa är, som du har sagt, det är ganska komplicerat. Men det är produkter, det är infrastruktur. Det är tillgång till utbildning och sen är det sociala normer som sitter runt mens. Så det är den som vi investerar in, alltså the case for her. Och när vi säger investera är det inte bara equity investment i företag och produkter. Det är faktiskt det hela sociala systemet som måste utvecklas och byggas om. Så det är också biståndspengar och sådär. Jan och Julia, har ni någon annan definition på menshälsa eller delar ni Wendys? Nej, jag har ingen annan definition på menshälsa. Jag skulle nog kunna säga att du fångar väldigt väl hur det befinner sig. Alltså och det är därför som jag kommer då från expertgruppen för biståndsanalys, EBA. Och vi är en statlig kommitté med uppdrag att utvärdera och analysera det svenska biståndet. Och vi gör också andra typer av kunskapsprodukter som till exempel kartläggningar och översikter. Och vårt uppdrag är att då förbättra biståndets genomförande för regeringen. Och då kan man ju fråga sig varför vi vill titta på en fråga som ett mensrelaterat bistånd. Och det, jag tycker att du fångar det väldigt bra i det, att det innehåller så många nivåer. Det finns liksom det väldigt konkreta som handlar om tillgångsfrågor. Hur får man tag i mensskydd? Hur får man tag i, hur har man liksom rena toaletter? Men det handlar också om det som är mer det normativa, som utbildning av män och killar i mensfrågor, upp till det mer normativa arbetet, till den feministiska utrikespolitiken och hur gör man liksom verklighet av de politiska prioriteringarna man har. Sen finns det också ett normativt arbete som jag tycker är viktigt att nämna som sker i de multilaterala organisationerna. Om man tittar på FNs befolkningsfond till exempel. De jobbar att göra tekniska specifikationer över tamponger, menskoppar, bindor för att upphandla det i det humanitära arbetet. Håller de inte de tekniska rätt, så att säga, kvalitet, så köper man inte in dem och använder i humanitära insatser. Och det är ett väldigt viktigt arbete för att undvika att man får skräp till produkter i humanitära kontexter. Så det är en liten bakgrund till varför vi då som organisation, som utvärderande organ, tycker att det är viktigt att titta på det här. Jag kan säga någonting om den kartläggning vi gjorde. Vänta lite mer, för det är en senare fråga. Men jag tänker att det är många unga som sitter i publiken. Kan du inte berätta vad en humanitär kontext är också, så att det blir lätt att följa med? Ja, just. Nej, men det är, jag kommer ju från biståndsvärlden och använder då lite biståndslingo. Och kort kan man ju säga att när man pratar om bistånd så finns det som är det långsiktiga utvecklingsbiståndet som handlar om att bidra till utveckling. Och sen finns det humanitära biståndet, det vill säga
akuta kriser. Som i och för sig oftast inte är så akuta, utan de flesta kriserna i världen är väldigt utdragna och väldigt långa och folk lever hela sina liv i flyktingläger och så vidare. I den verkligheten behövs det oftast bland annat menshälsa. Tack. Wendy, varför är det viktigt att investera i menshälsa? Vi ser det som en röd tråd som går igenom allt. Det är inte bara, för oss är det är en global fråga faktiskt. Det är inte bara en oss och vi eller oss och dem fråga. För när man tänker på den, hur många gånger har vi faktiskt gömt en tampong sleeve? Armhålan eller någon annanstans eller vara lite skämd där man inte har tillgång till produkter. Så det är faktiskt det påverkar en kvinnas liv genom hela livscykel också. Från när man är väldigt ung till man är äldre. Hur man har tillgång till, kan man gå i skolan, kan man gå på jobbet. Så jag tror faktiskt det här är en fantastisk opportunity till verkligen impact jämställdhet på en grundlig sätt. Och vi har inte faktiskt tagit tag på den än. Och vi, med väldigt lite pengar, kan vi få faktiskt en fantastisk katalysering effekt för kvinnor runt hela världen. Och har ni någon evidens på att det lönar sig att investera i menshälsa? Ja, det kan vi. Så, kan du berätta mer? Vi tror just nu att vi har fått lite, vi håller på just nu med statistik. För vad vi har gjort på The Case for Her, och vi investerar i hela livscykeln med från produkter fram till forskning. Och vi gör det med både med investering i produktföretag och sen forskare och andra sätt på det hela life cycle för mänsklig hälsa. Och i en av våra företag kan vi säga att för varje dollar som vi har suttit in för en tjej 39 dagar man har för produkter och utbildning, 39 dagar mer på skolan varje år. Så för det alltså det är en fantastisk social impact investment. Och sen även med pengar. Vi har till exempel bidragit med $30,000 till UNICEF för att bygga en app som heter Oki. Det är på en open source app som är en encyclopedia av puberty för varje person som har en smartphone i hela världen, både iOS och Android. Och efter vår $30,000 har Australian government kom in med 7 miljoner dollar. Så vi vet att de här små investeringar kan faktiskt driva ganska mycket pengar i till den här utvecklingen. Som jag förstår dig rätt, så $1 räcker till mensprodukter för 39 dagar. Det betyder att en tjej som har produkter och utbildning kan ha 39 flera dagar på skolan varje år. Och vi vet hur viktigt det är för en flicka att gå på skolan. Det är ju helt otroligt. Över en månad mer i skolan per år. Det vill säga en ganska stor del av ett års utbildning för en flicka. Det är ju... Det är den som vi har börjat... Den som vi gör för investeringar, vi är väldigt flexibla med pengar. Så vi har aldrig frågat våra investerare att skicka ganska ofta rapporter. Så det är för lite mer, vi måste gräva igenom det här. Men vi tror att det är den statistiken som vi har fått tillbaka nu. Vi är väldigt, väldigt nöjda på det. Det är fantastiska resultat. Tack! Du var ju väldigt pepp på att prata om din kartläggning eller rapport. Vill du berätta vad den heter? Det är klart att man vill prata om det man har gjort. Men, och det är ett långt namn så jag kommer inte ihåg vad Mapping Menstrual Health in Swedish Aid tror jag den heter ungefär. Så man hittar den på vår hemsida eba.se om man är intresserad. Men vad jag kan säga om den, för det är just där, det är kul att komma efter Wendy och Julia som redan har pratat om liksom evidensen och möjligheten till påverkan, och det är det som gör att det blir intressant för oss att också titta på det. Och det vi egentligen kommer fram till i översikten, det är att det är faktiskt väldigt svårt att veta vad som görs vad gäller mensrelaterad hälsa i biståndet. Och det handlar ju om att statistik kräver ju liksom att man kodar någonting på ett sätt, och det finns liksom inga menskoder i statistiken, utan man får textsöka och så vidare. Så det gör att det är svårt att kvantifiera hur mycket som görs, men det görs ändå en hel del. Men det görs mer än vad som syns. Det är en slutsats man kan dra.
det som syns blir också mer och mer över tid. Om det inte är så att man blir bättre på att koda, vilket vi inte tror, och skriva ut menshälsa och så vidare, så är det faktiskt någonting som ökar inom biståndet. Det tror vi att det gör. Det blir ju också vanligare i policydokument, alltså politiska deklarationer i vad vill vi egentligen att man inkluderar. I kartläggningen så hittar man tittar på 48 dokument och hittar att man nämner menshälsa 3 gånger. Men nu har det i år kommit upp också i det som heter den feministiska utrikespolitiken och att det nämns där och så vidare. Så att det blir mer. Kartläggningen hittar i varje fall exempel på mensåtgärder från civilsamhällesorganisationerna i 22 länder. Och någonstans, beroende på hur man räknar, handlar om 25-50 miljoner kronor per år i svensk bistånd som går till det. Är det rena mensprojekt eller är det liksom andra typer av insatser där mens spelar roll? Ja, det finns ju rena mensprojekt om man säger så. Då kanske det handlar om 25 miljoner. Och sen om man tänker att det finns kärnstöd, det finns direkt stöd till vissa organisationer som jobbar med jämställdhetsfrågor och så jobbar de också med mensfrågor. Men då vet man ju inte liksom riktigt hur det där fördelar sig. Så det är svårt att reda ut. Men någonstans säger författaren till vår rapport att det handlar om kanske 25-50 miljoner per år. Bli en naturlig brygga här till Julia. Varför jobbar WaterAid med menshälsa? WaterAid jobbar ju övergripande med att säkerställa att människor har tillgång till rent vatten och hygien och sanitet. Och i det ingår ju också att se till att det finns rena toaletter att tillgå. Och självklart, eftersom vi pratar om att halva jordens befolkning under delar av sitt liv kommer menstruera, så är det här en ganska viktig del av människors vardag helt enkelt. Hur sköter man och hur håller man en hälsa? Så det är ganska självklart oproblematiskt att mens är en del av vårt arbete. Och vi gör det på ett sätt som vi vill ju gärna jobba holistiskt. Så det handlar inte, som många redan har sagt, att bara tillhandahålla produkter. Utan det handlar om att se till att det finns överhuvudtaget toaletter man kan gå till exempel i skolan. Vi hörde ju de här siffrorna, vad det innebär om man inte kan ha möjlighet att faktiskt sköta sin hygien under mensen. Så det är ju jätteviktigt. Vi ser också på arbetsplatser. Vi har haft samarbete med företag, har väldigt mycket med WaterAid. Och där har vi tittat på en studie där företag har investerat i att faktiskt säkerställa att de som jobbar på den arbetsplatsen har toaletter de kan gå in på och sköta sin hygien. Och där har vi sett tydligt hur produktionen och kvaliteten på det de gör faktiskt ökar med en ganska ändå lätt investering för det. Vi pratar om 500 miljoner personer som har svårt att ta hand om sin mens. Så det är inte heller ett litet problem, men absolut någonting som vi behöver prata mer om. Vi pratar ju också jättemycket om kunskap. Du nämnde menscykeln. Jag tänker att det är ganska lätt att tänka sig vad det innebär för en ung person som inte vet hur menscykeln fungerar att helt plötsligt upptäcka blod. Det är en ganska skrämmande erfarenhet, tror jag. Så det är ju jätteviktigt att veta vad det här innebär och hur man gör, och att det är såklart helt ofarligt och någonting som är en väldigt naturlig del av kroppens funktion. Tack Julia. Det är ju ändå väldigt tydligt. Jag är glad för de här tydliga exemplen, hur Wendy berättar liksom hur man kan räkna hem investeringar i menshälsa i antal skoldagar för människor som menstruerar, och hur du också berättar hur företag faktiskt kan tjäna på att investera i områden som rör menshälsa. Men jag vill gärna hoppa tillbaka till dig, för nu pratar vi om bistånd lite specifikt. Varför vill expertrådet för biståndsanalys skriva den här rapporten eller jobba med det här området? Vi kanske ska bredda frågan lite. Det blir lite kanske att repetera det som redan har sagts, för att en aspekt är ju att det görs väldigt mycket i biståndet, eller ja, jag har ju sagt att vi inte ser att det görs så mycket, men vi tror att det görs på väldigt många nivåer. Så då blir det ju intressant för oss att titta på det, men framförallt är det ju så att det är ju ett område som är, alltså på många sätt så, de biståndspolitiska målen handlar ju kort, kan man säga, att det handlar om att utrota fattigdom. Men det är också kopplat till exempel jämställdhetsmål som är väldigt integrerat.
arbetar med menshälsa har en möjlighet att, att jobba med det som faktiskt hindrar en väg ut ur fattigdom och för ökad jämställdhet. Dels individuellt, alltså vi har individer som menstruerar som då, precis som ni har sagt, får sämre utbildning på grund av att man inte har tillräcklig menshälsa, missar arbetsdagar på grund av att man inte har tillräcklig menshälsa, som alltså får en sämre individuell ekonomisk utveckling på grund av det. Allt detta går ju upp i aggregatet, så att säga, på en nationell nivå till en sämre utbildad befolkning, sämre ekonomisk utveckling, och det på grund av någonting som ändå är hyfsat åtgärdsbart, får man ju ändå säga. Och det är ju också det som någonstans är så lite grann provocerande, att det finns tillräckliga besvär med att menstruera i sig för att man ska lägga på lager av skam och riskfaktorer och infektioner. Så det gör det väldigt relevant för oss att titta på. Jag kan lyfta ett väldigt konkret exempel på, som man ser på individnivå och hur det här, som man alltså ser hur det också kommer påverka samhällsnivån. Vi jobbar bland annat i Dhaka i Bangladesh, WaterAid, och där vi jobbat med kommunen att se till att det finns tillgång till säkra toaletter. Toaletter som går att låsa, där man känner sig säker, som har bra belysning, där man såklart kan också hantera sin menshygien. Och ett väldigt konkret exempel är att vi tar Rikita. Hon äger en matbord på den här marknaden i Bangladesh. Hon säljer grönsaker i ett grönsaksstånd. Och hon var ju tidigare tvungen att gå hem varje gång hon behövde gå på toaletten. Och idag så säger hon att nu blomstrar min verksamhet, för jag kan hålla öppet hela dagen. Så det är ju, och då kan man ju tänka sig vad det här innebär om man bara tar den här individen och aggregerar det, vad det innebär för samhället att faktiskt kunna jobba. Det var ju ett fantastiskt exempel, Julia. Min nästa fråga var faktiskt hur ser WaterAid att man kan jobba effektivt med menshälsa? Och det här var ju ett jättebra exempel. Du får jättegärna berätta om det fler. Men jag vill också fråga dig, Wendy, om du vill beskriva hur man kan jobba effektivt med menshälsa. Och vi håller på att försöka med lite mer bevis, och sen använder vi våra röster, för vi är filantroper som har två syfte, så den står bakom the case for her. Det är ingen sida pengar eller någonting annat, men så vi försöker göra våra röster för att höja upp det här området som en möjlighet för investerare att komma in. Och när vi säger investerare, som sagt, det är inte bara sida och bidragspengar, men det är typ en private public partnership. Så vi försöker fler mer komma in till det här området, för det är så fantastisk katalysering som man kan göra. Och sen vi försöker använda vårt portfolio med evidence och bidra riktiga fakta, hur vi har sett utvecklingen under tiden. Och sen också försöka att få ihop de som jobbar i menstruation. För verkligen, det är en fantastisk community. Det är global community, det är tusentals organisationer som jobbar i mens, och de behöver höja upp sina röster, så vi har en gemensam taktik och plan. För vad verkligen behövs är inriktade pengar och strategier från en global nivå. För det är jättemycket pengar som sprids ut, men om vi inte jobbar ihop på ett särskilt sätt och har EU-guidelines UN-guidelines, det kommer inte bli någon ändring i det här området. Det är väldigt lätt att göra en jättestor ändring med bara lite pengar. Tack. Får jag ställa en följdfråga till dig? The Case for Her arbetar ju inte bara i fattiga samhällen utan även på andra ställen. Är det någon skillnad i hur ni jobbar i olika samhällen? Nej, vi investerar i ledare, i leaders. Vi hittar de bästa som i varje område, så det är faktiskt ingen skillnad. Men menstruera oavsett var man bor. Så det är faktiskt väldigt lika mycket. Det är skam här och tabu och stigma här lika mycket som i Sverige som det finns i andra länder. Så jag tror det faktiskt är en global fråga. Det kanske blir några sätt som vi inriktar på en kulturell sätt var man går in, men det är inte samma, det är väldigt mycket samma. Kvinnor vill ha tillgång till produkter och man måste ha väldigt bred utgång till olika typer av produkter oavsett var man bor. Men vi har här
i Sverige och Europa. Har vi på likhet att ta in andra produkter som kanske är water soluble, eller vi kan ta lite mer innovativa produkter, och den vill vi verkligen satsa på lite mer. Det ser ut som att du vill säga någonting. Nej, jag tänkte bara att det var viktigt att, för att i och med att jag jobbar med biståndsfrågor så blir det så mycket att man pratar lite om det som händer där och det som händer här, och jag tror att det är väldigt viktigt att säga att det här stigmat är ju inte nödvändigtvis större i biståndsmottagande länder än i rikare länder. Så det, jag tyckte bara att det var väldigt viktigt att påpeka det. Vi gjorde en studie för något år sedan om någon känner till World Value Survey, som är en... gör man det inte, så har man kanske hört den här frågan om hur stort förtroende man har för människor i sin närhet i World Value Survey. Vi bidrog med en pilot i tre länder där man också om normer inom sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Och där hade vi en fråga om mens och om det är så att man är bortgiftasbar när man får sin mens. Och då är det så att tittar man i Nigeria, Zimbabwe och Etiopien så är det ju väldigt, väldigt många som tar avstånd från ett sånt påstående. Så att någonstans tror jag liksom att man ska inte göra det lätt för sig att tro att liksom det där stigmat och de där problemen finns någon annanstans. Vi har det i Sverige också. Ja, men gud, får jag dra en liten personlig anekdot? Jag tänkte på det sådär första gången när jag var väl mycket yngre och tonåring och inte hade lärt mig lite om stigmat än. Så fick jag kommer ihåg att jag var på en fest, hade med mig tamponger, ställde tampongerna på handfatet. Och så kommer min kompis ganska snabbt efteråt och berättar för mig så här, alltså man kan inte ha tampongerna framme. Och då fick jag ju lära mig otroligt snabbt hur viktigt det är att gömma. Så absolut finns ju stigmat här också. Det var bara en liten anekdot i det hela. Men jag ville berätta lite då om hur vi konkret jobbar. Och ett exempel är från Östtimor där vi, och jag gillar det exempel, för där samarbetade vi med en organisation som just jobbar med sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. De heter idag MSI Reproductive Choices. Och då jobbade vi just på det här olika sättet. Så vi jobbade med kunskap, vi skapade vissa youth corners där man fick ställa frågor kring menshälsa och andra frågor kring sexualitet. Vi lobbade också på beslutsfattare att instifta en hotline så att man kan ringa och ställa frågor, precis som kroppen och menscykeln och så. Vi jobbade väldigt praktiskt, fysiskt med säkra toaletter när man har tillgång till vatten. Vi jobbade också med kvinnliga entreprenörer som producerade återanvändbara bindor. Och vi jobbade också tillsammans då med regeringen att ta fram ett utbildningsmaterial. Så vi jobbar med kunskapsmässigt då att prata om menscykeln, men också identifiera de här myterna och tabun som finns för att kunna prata om. Och jag tycker en viktig lärdom, det har varit ett jättebra projekt, men också hur vi samarbetar. Vi kan ju fråga kring vatten, sanitet och hygien och inklusive menshälsa naturligtvis, men här samarbetade vi med en stor organisation som jobbar med sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Och sådana samarbeten tror jag jättemycket på. Att när vi bryter de här gränserna så man kommer in med sina olika kompetenser. Så det sätts i ett större sammanhang. Tusen tack. Vi börjar närma oss slutet på det här samtalet. Om jag bara får sammanfatta lite så tycker jag att det låter som att vi har både rapporter, vi har evidens och vi har idéer om liksom, eller bra exempel på hur man kan arbeta. Så sista frågan till er alla blir, vad behöver vi göra nu? Och vi börjar med dig. Pengar. Vi behöver inriktade pengar och linjer för hur vi ska dela ut över hela världen. Så vi ska hitta vår nivå och verkligen ta tag på det här. Vart ska pengarna komma ifrån, tänker du? Jag tror det är public-private partnership. Jag tror det är investerare som verkligen kan ta tag på i det här fantastiska utvecklingen. Och sen det måste vara på en UN och den biståndsnivå. Verkligen ska jag tänka att de kan få en mer effektivt program in programmering om de lag till en menstrual lens. Och tänk hur det är små justeringar. Bara lägga till den här idén över alla deras program. Och så kan de få... they'll be easier to get the SDGs. Tack, Julia.
Jag skulle ju gärna se, alltså pengar är ju självklart, vi behöver pengar. Janne nämnde hur mänshälsa nu kommit med i den feministiska utrikespolitiken, i handlingsplanen där. Jag skulle ju väldigt gärna se att vi också implementerar det, gör någonting åt det. Inom det som kategoriseras som då vatten och sanitet och hygien inom biståndet så har vi faktiskt inte sett någon ökning på ett decennium rent budgetmässigt. Så att där skulle jag gärna se att vi faktiskt satsar lite mera pengar på det här området i stort, inklusive menshälsa naturligtvis som en viktig del. Så jag hoppas att det som finns med nu i den feministiska utrikespolitiken, oavsett vad nu en framtida regering väljer att kalla det, men att man åtminstone fortsätter att jobba med de här frågorna och investera betydligt mer pengar. Tack. Och du får avsluta. Ja, men kommer man från EBA, expertgrupp från biståndsanalys, och jobbar med utvärdering så blir svaret ganska givet. Och det jag tror skulle behövas, det är ju mer en samlad evidensbas och mer utvärdering någonstans. Är det så effektivt som vi säger att det är, som ni säger att det är och som vi kanske tror att det är? Det skulle behövas. Tusen tack till panelen och tack till er som har suttit här och lyssnat. Tack till er som sitter där hemma och lyssnar eller kanske på jobbet. För er som vill veta mer så går det bra att gå in på WaterAids hemsida. Där kan man läsa massor om mens och menshälsa. För er som är här på Globala torget går det också bra att följa med panelen bort till WaterAids monter som ligger precis på andra sidan väggen här. Där kommer panelen att stanna kvar en liten stund och svara på nyfikna frågor. Tusen tack för idag!